Hej på vänner, Fredrik här med en ny video. Ja, jag sitter i bilen idag för idag är det vinter. Det är minus 18 grader ute. Jag trivs ute och filma, men idag var det lite bistert. Och det har lite med dagens film att göra. När det är vinter nu och vi pratar om batterier, så är det många gånger batterier som... Ja, batterier och kyla, det hör inte riktigt ihop och vi vill ju ha en bra laddning. Och i den här videon så tänker jag prata om, som vi många gånger har, en smart generator i våra husbilar. Och den är inte så smart som den kanske vill ge skenet av genom att den heter smart generator. För den laddar inte nämligen våra batterier vid färd, som vi kanske tror den gör. Så att vi får ett fenomen i våra husbilar och den saken tänker jag ta upp i den här videon. Så är ni intresserade? Häng med, så kör vi. Ja, då kör vi. Jo, det jag behöver göra det är att förklara vad en smart generator är. Ja, en smart generator sitter i många bilar, både personbilar och husbilar och andra transportbilar och så vidare, på grund av att den ska se till att många gånger, när det talas om Euro 5 och Euro 6 klassning så att säga, och det är en miljöaspekt att när vi använder oss av en smart generator så kommer det att dra mindre bensin eller diesel. På grund av att smartgeneratorn fungerar som så att den inte har konstant laddning. Den lämnar alltså inte, den levererar inte laddning. Och vad är laddning då? Jo, det är när generatorn ger ut ungefär 14 volt. En batterispänning är ju 12 volt. Och för att ladda batteriet så behöver generatorn lämna då runt 14 volt. Och det gör inte smartgeneratorn. Den levererar enbart laddning när vi motorbromsar eller bromsar. Och jag kommer senare i videon presentera den här och visa för er hur fenomenet blir. Och apropå fenomen, det är ju så att vi som åker året runt, det vill säga nu när det är minus 18 ute, så finns många där ute som är ute och åker. Och vad har vi inte jämförbart med sommaren? Jo, solen är inte uppe nu. Och våra solceller laddar inte våra bodelsbatterier och startbatterier som den ska. För att vi inte har tillgång till det. Och det här fenomenet har faktiskt uppenbarats många gånger. Och det finns mycket diskussionsforum där ute på nätet angående smartgeneratorn. Och det är ju så att jag och Jonas, alias Snigen på våran kanal, de uppenbarade det här problemet och vi började diskutera. Och vi började fundera, vad är det som händer? För det var så att de är ute och åker. Och de har, i godan tro, ute och åker 4-5 timmar landsvägskörning. Och när de kommer fram så ser Jonas att bodelsbatteriet är urdraget. Vad är det som har hänt? Vad har hänt här? Jag har ju kört bilen, den borde ju motorn, generatorn, det vill säga den smartgeneratorn då, borde jag ha laddat medan jag är ute och åker. Så är inte fallet. Och det är det som vi började titta på, jag och Jonas. Vi började mäta, vi började kolla och sen började vi läsa på nätet också. Och på nätet, där är det ju många gånger välkänt det här problemet när vi har en smart generator. Och det som vi gjorde, det var ju att börja mäta som sagt var. Och vi såg ju ganska snabbt att generatorn levererar ju inte laddspänning. Den kanske låg på 12,5 vid tomgång. Och så började vi mäta vidare och till slut så började vi, nej men det här är ju jättekonstigt. Så att jag började luska i det här. Och jag har ju som sagt var onsdagar varje vecka klockan 8 så har jag livesändning. Och jag börjar med tema batteriladdning och försökte få ut den här informationen via min livesändning. Om ni är intresserade mera angående smartgeneratorn så
gå ut gärna på den här videon. Det är en inspelning av livestreamen jag hade, och vi har haft i 3 veckors tid varje vecka handlade om just batteriladdning. Under den här videon så kan jag lägga en länk till just den livesändningen om ni vill. Där vi diskuterar och pratar just om smartgenerator. Och det är ju så här, hur kan jag veta om jag har en smartgenerator då? Jo, det är ganska enkelt. Det är så att ni kan på Biltema gå och köpa en sån här. Det är en voltmätare, och den mäter också temperaturen. Men det är alltså en voltmätare som visar vad du har för spänning. Och den ska ju då sättas i ett cigarettuttag som ni ser. Så om ni startar bilen och sätter in en sån här plugg, och som ni ser på den här bilden så kan ni gå ut på Biltema och titta och sök på USB-laddare, för det har en liten USB-uttag där också. Det ni gör, det är att ni sätter den här i cigarettuttaget, startar bilen, och så kan ni ut och åka och se hur eran generator opererar och fungerar då. Det vill säga, om ni har en smartgenerator så kommer den att kanske ligga på mellan 12,5 och 13 volt på tomgång. Och när ni åker så ser ni att den kanske går upp lite i spänning. Och när ni åker landsväg så går den ner på spänning. Och det som är när generatorn laddar, det är när ni bromsar och motorbromsar. Ja, då ser ni på den här displayen att den kommer upp i 14 volt drygt. Kanske 14,2, 14,5. Då laddar smartgeneratorn dina batterier. Annars gör den inte det. What? Och den stora boven i det hela, alltså det som blir effekten utav det här, det är ju nya bilar. När vi är ute och åker, när vi startar bilen, så har många automatik i bilen. Och automatiken gör ju att kylskåpet framförallt kommer att bli driftsatt på 12 volt om vi har automatik inställd till det. Och effekten på kylskåpet på 12 volt, det drar ur batterierna. Och det säger sig självt, när vi är ute och åker och batterierna inte får laddning ifrån generatorn på grund av att den är en smart generator, då har vi ett problem. För vi kommer dra ur våra bodelsbatterier, och så att kylskåpet är den stora boven i våran husbil när vi kör. För den kommer dra ur bobatteriet. Det här fenomenet uppenbarar sig ganska bra nu. Precis som jag sa innan. Att vi har ingen sol. Förut så hade vi kanske solcellerna som ett tillskott som laddar batterierna under färd. Så vi upptäcker inte det här problemet. Men nu har vi inte det tillskottet ifrån solcellerna. Så nu när vi är ute och åker så drar vi alltså ur bodelsbatteriet. Det enda som sker är att generatorn börjar ju ladda när vi motorbromsar. Eller bromsar. Så att startkörning skulle generatorn ladda bodelsbatterierna mera än våran landsvägskörning. Så fenomenet blir ju den att när vi sitter i godan tro och ute och åker 4-5 timmar landsväg och vi känner att nej, men nu har jag kommit fram. Nu borde batterierna ha fått sitt lite tillfrisknande med laddning. Det som det är raka motsatsen. Vi har haft automatik på, kylskåpet har varit på, det har dragit ur bodelsbatteriet. Och lösningen till det här, det är att vi installerar en DC-DC-laddare. Och det vill säga en DC-DC-laddare, den tar ifrån generatorn den laddningen som kommer, det vill säga kanske 12,5 eller någonting, och gör den
det är en modul då, så spänningen kommer in till den här lilla lådan. Och sen utifrån DC-DC-laddaren, det är en batteriladdare i sig kan man säga, så kommer du alltså ut laddspänning till batteriet. Så den får alltså ut spänning och laddning till bodelsbatteriet då. Så den tar hand om smartgeneratorns låga spänning då och fladdriga spänning genom att den fladdrar ju från 12,5 när vi landsvägskörning kanske till att den laddar till 14,2 när vi bromsar och så vidare. Men den tar hand om den informationen, den spänningen och gör den stabil ut till bodelsbatteriet och laddar batteriet då. Och ja, det här gjorde Jonas. Han installerade en DC-DC-laddare. Och sen så var han ute då och testade. Den här DC-DC-laddaren har det är Victrons. Den har en funktion som heter, en övervakning helt enkelt med blåtand till telefon. Så att titta på den här videon så ska vi visa hur det ser ut efter vi har installerat en DC-DC-laddare då. Hur laddningen ser ut. Hallå! Nu har jag fått installera DC-DC-laddaren, Victron, och laddat ner appen. Och det vi ser här nere är ju vad DC-DC-laddaren ger i volt. 14,1. Det övre här det är vad generatorn levererar. 12,6. Nu ligger jag och kör på motorväg med jämn gas, 90 kilometer. Nu släpper jag gasen och bromsar. Då ser ni, då ökar laddningen med en gång. Och så gasar jag igen. Då sjunker laddningen. Jag bromsar. Då ökar det. Så där ser man väldigt tydligt hur generatorn jobbar. Hur en smartgenerator fungerar helt enkelt. Ja, det var det. Alltså så ser ni ganska krasst där vad smartgeneratorn gör. Precis som jag sa, den laddar inte, utan när den kommer till DC-DC-laddaren så går utspänningen från DC-DC-laddaren till bodelsbatteriet och laddar batteriet. Och när Jonas bromsade så ser ni att spänningen ökar, alltså så laddar den då. Och sen var han ute och körde 90 km/h på landsväg. Och så sjunker den till 12,6 eller vad det nu var. Och då laddar den inte. Men DC-DC-laddaren ser till att den spänningen som kommer in till DC-DC-laddaren översätter den till laddning till bodelsbatteriet. Så bodelsbatteriet får konstant laddning när bilen är igång. Så det är lösningen till det problemet som många gånger vi har i husbilen. Och det här fenomenet säger jag igen. Det som händer det är att vi kanske är ute och åker och märker nu att bodelsbatteriets status, kapaciteten, det sjunker hela tiden vart efter vi åker. Stora boven här då är vårt kylskåp. Sätt den på gasol när ni är ute och åker i sådana fall. Så kommer inte bodelsbatteriet att dras ur. För grejen är ju också med om vi har ett blybatteri som bodelsbatteri. Det är inte bra att dra ur mer än 50% av bodelsbatteriets kapacitet. Förkortar vi livslängden på batteriet också. Så att det här är en stor del som vi upptäckte och redde ut. Och det finns massa information på nätet angående de här smartgeneratorerna. Och problemet som jag ser, en smartgenerator till en vanlig bil eller våra husbilar då, den är ju byggd för bilens del. Problemet är att vi sätter ju ett hus, en bodel på bildelens kapacitet då. Och vi ska drifta till exempel vårt kylskåp ifrån funktionen som är till för bilen. Och det här är lite problematiskt som uppenbarar sig nu när det är kallt. Annars får vi tillskott ifrån solcellerna då, till våra bodelsbatterier när solen är uppe på sommaren.
Så att ja, det som ni kan göra, som jag sa i början på videon, gå ut på Biltema om ni vill veta om ni har en smart generator. Våran bil, det är en 2005 och den levererar, ju fort jag startar bilen så ser jag 14,5 volt på den här. Den laddar alltså batterierna. Stoppar jag in den här i en annan nyare bil med en smart generator när jag startar bilen, så kanske jag har 12,7 volt. Och det som händer, och det ser ni på den här, precis som Jonas visade i sin app. Ni kommer se hur den kommer att, ja, när ni bromsar så går laddningen upp till 14,3 kanske. Och då laddar generatorn batteriet. Och sen gasar du på så sjunker den till 12,6 eller något sånt. Och då laddar den inte. Så att saken är att jag vill att ni ska vara medvetna om den här, ja, det här problemet som är. Och som sagt var innan så har ju jag haft livesändningar på onsdagar varje vecka klockan 8. Vi har haft tema batteriladdning, och vill ni gå in och titta mer så gå in på länken under den här videon och titta. Ja, och få lite mer information där. Tjenare, Snigen här. Jag tänkte prata om batteriladdare, DC-DC-laddare, som han säger att jag ska göra. Ja, då gör vi det. Titta här på mig då. Kom här då. Så tittar vi här, va? Och laddar det så här. Och nu laddar det 13,5, men det är ju så. Men det är ju bara för att jag har batteriladdaren i där. Det vi ska prata om idag, det är ju DC-DC-laddare. Snigen, verkar skillnad då? Ja, det är ju så att Snigen har ju ingen litiumbatteri än. Nej, vad såg vi det? Som sagt var, det här är någonting som jag tror återförsäljaren vet om. Och jag tycker att det inte är en fullgod produkt det här. Att byggarna kanske inte har tänkt på det här när de har kompletterat på då en bodel på bildelen. Så att vår generator på bildelen är ju inte anpassad till att ladda batteri, eller ja, bodelsbatterier, vårt servicebatteri då, i bodelen. Så det är det som är problemet. Lösningen är installera en DC-DC-laddare som kommer att ta hand om spänningen ifrån smartgeneratorn och ge bodelsbatteriet den laddning som behövs. Och har ni ett stort problem med det här och ni känner att ja, men så där har vi, då finns det en snabb lösning då. Ändra ifrån automatik drift på ert kylskåp till gasol när ni kör på landsväg och så vidare. För boven här är vårt kylskåp som har en ganska hög effekt, och när vi driftar det på 12 volt då har vi en ganska stor strömförbrukning, ampere, som kommer att dra ur vårt bodelsbatteri då. Ja, och som sagt var, vill ni veta mer om det här så ta gärna kontakt med mig. livsstil@husbilsvloggen.se. Ja, sådär. Ja, som sagt var, det är vinter. Det är minus 18 här ute. Och som sagt var, den här videon vill jag ju att vi ska kunna förmedla, jag och Jonas, den här problembilden vi har med smartgenerator. När vi tror att vi laddar batterierna när vi åker på landsväg. Stäng av kylen till, eller drifta kylen till annat än 12 volt när ni är ute och åker. Så inte det drar ur ert bodelsbatteri. Ja, som sagt var, ta hand om varandra, och det jag älskar det är att ni kommenterar videon. Ni får jättegärna skriva i kommentarsfält, jag svarar så fort jag bara kan. Ni är hjärtligt välkomna att vara med på mina onsdags livesändningar klockan 8 varje vecka. Var gärna med, och där har vi diskussionsforum många gånger om. Ta upp era frågor eller ställ era frågor i det här kommentarsfältet i den här videon. Jag kommer att lägga en länk under den här videon också som länkar då till den livesändningen som handlade om tema batteriladdning, där jag tar upp också mer ingående smartgeneratorns problem då, som vi kan uppleva genom att den drar ur. Den laddar inte och vi drar ur bodelsbatteriet när vi kör landsväg. Yes,
vad brukar vi säga på den här kanalen då? Jo, kör snyggt, ta hand om varandra och ha det gott tills nästa gång. Hej på er!